Tjena hörni, välkomna tillbaka till Mustaschex spelar Pokémon Let's Go Eevee. Det är jag som är Danne. Och idag, Eevee lyckades hoppa upp mitt huvud idag. Det faktiskt satt ganska bra här. Passar mycket som min karaktär nu, det blir fantastiskt. Sen har jag fått höra av två av mina experter. Experttalare på Pokémon, både GG Mackan och med Magnificent, som säger att jag kan försöka fånga den här som shiny, men då kan jag ta, alltså det är en på vadå 4000 och sånt där. Så väldigt din chans, men om man fångar den då kommer den nämligen dyka upp på random ställen på kartan, och då är det större chans att fånga en shiny, så man får upp en hög chans senare. Så kort sagt så kommer vi fånga den nu helt enkelt. Eller åtminstone, vi ska försöka fånga den. Vi ska göra absolut bästa. Först ska man bara nita den på 5 minuter. Och sen så vet inte om jag fortfarande om det är samma tid för att fånga den. Det vet jag inte. Men den där vet att den är dangerous. Det är dangerous stuff, man. Jag kommer sitta mycket mer stilla i mitt huvud nu. För det blir lite där med huvudet så. Okej, nu ska jag vara snabb. Okej. Vi får bara Raichu. Ja, det är bra. Bara träffa med Thunder någon gång med den här, så borde det inte vara något problem. Jag vill inte göra IV-grejen, för den var inte så bra. Ice Beam. Haha. Just det. Mig kommer du inte undan. Thunder! Yep. Kan du bli paralyzed? Paralyzed? Nej, okej då. Jag vill inte göra IV-grejen, för den är bra, men inte i den här striden, tror jag. Ice Beam. Oh, nej. Aj. Oh, wow. Okej. Det är lugnt. Gör din grej. Kan du bli paralyzed? Snälla. Paralyzed. Nej, tusan. Okej, quick attack. Jag får fainta, det är okej. Det är lugnt. Okej. Okej, bra. Det var inte vad jag trodde skulle hända, men sure. Vi har Thunder igen. Nej, Raichu, nej! Raichu, nej! You shouldn't feel sad. Vänta, klarar jag sig för att med min my love? Det var inte illa. Oh no way, på riktigt. Vi kan ta den på utan att behöva byta ut Raichu, det är fantastiskt. Vi kör quick attack. Vi har typ 1-2 på kvar den här, så har vi tur så. Yeah, vi gjorde det. Okej, nu ska jag fokusera så in i bomben på den här. Nu ska vi verkligen fånga den här. Hur lång tid har jag på mig då? Okej, vi börjar med Raspberry. Varsågod. Och sen går vi med Ultra Ball. Okej. Nej, tusan, det är så svårt. Okej. Gör din grej. Bank. Nej. Som om jag hade den, sure. Jag vet inte om jag bara använder de här. Nej, det är Pineapple, vi vill ha Raspberry. Det är den som gör för mig högre chans att fånga den. Okej, bra. Det var bra träff. Det var inte bara mitten som man. Kom igen. Nej. Irriterande. Okej. Jag har bara en till sån här Raspberry. Aj. Ja, men det är lugnt. Okej. Alltså gud. Ganska snett. Kanske inte så snett. Nej! Okej, det är bra. Alright, gör din grej. Nej! Om jag inte lyckas fånga den här, då måste jag starta om spelet. Jag tänker fånga, för jag är klart min Pokédex. Då får man större chans att fånga Shinies som man gjort hela Pokédexet liksom. Nej! Tusan! Du hade det nästan. Oh, nice! Jag kastade den mitt i sin attack. Det är en bra träff, tänker jag. Nej! Kom igen! Så jag använder upp alla mina Ultra Balls på det här. Nej! Så jag kan inte göra dubbelt i rad. Inte okej. Okej. Bonk. Nej! Okej. Och nu! Nej! Mina Ultra Balls! Nej, men sluta! Kasta så högt! Irriterande. De rör sig så mycket. Fåglarna är svåra. Nej! Okej. Nu. Alltså gud. Jag gör 2 gånger rad. Inte okej. Det här var perfekt. Men det var lite snabbare. Okej. Nej! Det kommer inte gå. Okej. Nej! Det får ju vingen ju! Jaha, jag kan inte träffa den framför mig på en bra träff. Det hjälper inte att Eevee här håller på. Eevee, hjälp mig! Okej, gör en grej. Alltså, vad blir det 2 rad? Okej, irriterande. Okej, nu ska jag använda den vanliga Pineapple Berry.
I don't care. I don't care. Så gud! Oh my god! Nej! Alltså det typ, kan du bara... Alltså, sluta! Jag kastar rakt! Jag kastar rakt! Oh my god! Okej, okay, nu kan jag verkligen så här. Alltså du, det går inte. Jag vägrar. Jag vägrar. Oh my god, varför är det två i rad hela tiden? Det där var så rakt. Kan du sluta? Nej, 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 nej. Varför händer nu? Get ready. Okej. Okay. Nu. Åh! Oh! Alltså kan du bara inte. Det där, alltså det går inte. Åh, oh, jag kastar så rakt. Jag kastar så rakt. Jag måste sitta längre bort från kameran egentligen. Men nu sitter jag i min fåtölj så det är svårare att flytta mig bakåt. Så, okej, okay, jag blev en sned i alla fall. Bra. Herregud, nej! Oh my god. Frustrerande. Alltså på riktigt. Det går inte. Snälla, snälla. Nej! Alltså, inte okej! Okay. Det där var... Alltså, jag kan inte kasta mycket rakare. Det går inte kasta rakare än vad jag just gjorde där. Ja, oh, nice. Bra, nice. Come on. Come on. Come on. Alltså, det går inte. Nu. Ja, då träffade jag i alla fall. Ska upp alla mina Ultra Balls på det här. Alltså, det är... Almost här är. Tack för den. Napberry, varsågod. Okej, okay, okej. Okay. Den vill inte. Den vill inte. Great. Kom igen, träffa mig great då. Yeah! Oh my god. Det var intense. Yay! New Pokémon. Nu fick vi XP. Yeah! Dillidoo! Dillidi! Dillida! Fantastiskt då! Oh! Vårt håll utvecklas! Oh my god! Det här var ju surprise, surprise! Vilken överraskning! Åh nej, Eevee! Ah! Eevee! Du är galen, Eevee! Så du bort Sussi också! Sussi! Vart fort du? Ja, jag plockade det sen. Vad tusan, Eevee! Åh, Jesus, vad crazy. När jag fått in den blast enemy... Yes! Bra jobbat. Oh my lord. Articuno's added to Pokédex. Yeah! Freezing flying, ice of flying, nice. En legendarisk fågelpokémon, det fryser vatten. That is contained in winter? Air and moves in snow. Okej, okay, den hänger bara omkring i vinterområden och rör sig omkring i snö. Nej. Yay! Åh, Eevee. Nu vill du få en klapp. Nu ska du klappa det. Va? Vad händer nu? Awestruck. Nu tycker jag var häftigt. Vi såg en legendarisk Pokémon. Visst var det häftigt, va? Coolt, va? Va? Och det var tack vare dig. Tack vare dig. Eller ja, Raichu. Tack vare Raichu. Men du var också med, va? Du var också med. Så duktig, Eevee. Fantastiskt, va? Ska få en sån här. Jag får aldrig någon berries alltså. Varför får man tag i berries? Är det någon som vet det så får ni säga i kommentarerna. Gud vad den. Eevee hoppar ner. Det är alldeles galen när jag fångar den där. Fantastiskt. Vi måste byta partner nu. Tror jag måste byta Raichu 1 HP. Jesus. Så. Fantastiskt. Super duper. Okej, nu måste vi bara hitta rätta vägen ut också. Jag kommer knappt ihåg. För jag blev så här va. Jag var tvungen att pausa och kolla liksom hur långt det var innan vi skulle upp. Jag kom in. Åh nej, håll borta från mig. Jag kommer här. Kanske? Vi prövar. Bam, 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 bam. Yeah! Där tror jag inte jag har varit i alla fall. Nej. Ah, det här man ramlar ner. Just det. Okej, okay, jag är med. Jag är med i Sverna. Bam, bam. Vad coolt, det var en legendarisk Pokémon ändå. Wow! Okej. Okay. Superrepell. Ja men du, inte illa. Bam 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 bam. Där kan man hoppa ner. Vill vi det då? Ja, kanske vi vill för där var det okej. Okay. Vi chansar. Oh. Yeah, bara vi.
Ah, nej! Hopp. Det här blir med ett ass yra av. Är vi utslängda nu? Aha, okej, nu är vi här. Okej. Så vi måste hitta ett annat ställe som på vattnet där, tror jag. På något sätt. För att komma vidare. Oh, Jesus. De där, alltså, de är crazy. På den här sidan, då är vattnet rörligt där. Vi puttar ner den här stenen. Ja, bra idé. Nej, här har vi puttat ner stenen igen. Det har vi redan gjort. Men då frågar vi om vi ska göra, om we have to go deeper. Eller higher. Högre upp, på något sätt. Här borta. Vi fixar det, ska ni se. Vi måste hitta, det är svårt att veta bara exakt vart vi ska ta oss ut. Här har vi inte varit i alla fall, det är bra. Det är bra tecken. Ice beam, inte illa. Inte illa. Hittar den i alla fall är någonting så. Okej. Det här var inte heller rätt. Vad är hela friden? Vart är vi egentligen? Kan vi komma ut upp här? Hallå. Bam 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 bam. Ska putta lite sten. Putta lite sten. Det här ska putta ner. Ja, secret technique strong push. Varför heter det inte bara strength fortfarande? Det tycker jag var lite weird att byta. Boink! Yay! Yay! Nu ska jag kolla runt här lite bara här uppe ifall vi missar någonting. För det ska vara så typiskt med annars. Wow. Leave me alone. Nej. Jinx! Du är galen! Nej, jag vet inte möta en jinx just nu. Farväl är aldrig för evigt. Men för den här gången är det farväl. Tackar. För tror vi hoppa ner i hålet där uppe annars. Om vi hittar något annat ställe att trycka ner någon stor sten. Tänker jag. Det lär vara. Här tror jag vi har varit. Ja. Jag känner igen det här stället. Så vi går hit bort och hoppar ner i hålet där också. Då ser vi vart det är. För annars kanske det vi ska upp där en våning till. Så vi prövar. Inte ner i vatten bara. Nope. Men vi får den här. Boink. Yeah. Pew. Det borde vara två stenar däremot, tror jag. Så vi förmodligen, ja. Vi ska upp en till våning där, tror jag. Och så ska vi få ner i det andra stenhålet. Ja, okej, då fattar jag. För då lär det vara att man ska upp där vi hittade det. Jag trodde det hade varit. För går väl längre upp där och hittar någon sten så kommer nog förmodligen allting lösa sig. Det kommer att lösa sig. Nej, jag gillar att EU fortfarande är har det här glimret runt sig som man gör så man kan putta stenar ändå. För då kan man ändå komma ganska mycket längre. Åh, nej. Vänta nu. Gick jag fel då? Wait, what? Det är just det var nere till vänster, tusan. Jag hade fel! Irriterande! Du, jadam. Nej, bli åksjuk, så sjuk. Jag blir lätt åksjuk också, så det där är verkligen inte kul. Okej, men då går vi upp här borta. Håll borta från mig, GoBat! Don't wanna fight you, bruh. För gå upp här så går vi upp. Nu ska vi se här. Det var en bit till här borta. Upp med den här först. Och så var det en till här. Och sen ska man gå upp till höger, tror jag. Typ här. Alltså, jag har verkligen ingen. Den andra var det sten. Det var ett hål där uppe. För där blir det på ner en stenblock. För de måste komma där uppifrån, tänker jag. Det borde vara uppifrån någon av de här trapporna. Ja, den här går uppåt i alla fall. Så. Vi chansar. Det blir bra. För då borde vi vara rätt nivå i alla fall. Oh, hejsan. Det här är ändå starten, liksom. Oh, hej. Har du massa pokébollar? Om du får slut pokébollar, kom och prata med mig. Okej. Kolla nu. Yes. Yes. Hopp. Boink. Är det mer här nere? Nope. Okej, putta. Boink. Yep. Jag tror inte vi ska gå ner. Vi går ner trappan först. För då har vi chans att komma upp ifall vi fastnar eller någonting. Bom, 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 bom. Yeah. Kolla här. Fancy en great balls. Tackar. Det är så schysst att en kille som kan sälja pokébollar om man får strut på dem. Men jag är alltid ute att köpa pokébollar så det brukar vara ganska lugnt. Faktiskt, känns som det är faktiskt ganska lugnt i hela spelet. Hej. Ja, men nu hamnar vi på rätt ställe. För nu borde vi vara nere i vattnet, va? Och då kommer vi vara blockerat så vi kan föra åt andra hållet. Yeah! Awesome. Det finns två vägar att ta nu, va?
Först, ja, okej. Okay. Den här blev den. Ultra Balls, fantastiskt. Precis vad jag ville ha. Här kan vi gå upp. Ska vi kolla det andra också? Jag är duktig på det här, för annars kommer jag inte komma ihåg. Vet du, här, kanske, jag tror det kan vara att vi varit här förut, så kunde vi inte gå åt det här hållet. Så var det så. Eller? Bam, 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 bam. Japp, okej. Okay. Då är det vart vi ska. Vad bra, för då har vi utforskat. Han säger att jag har tänkt på vad är det hållet, och ska jag glömma det sen. Oj, oj, oj. Det är som, mitt minne är som en, det är som en guldfisk. Jag kommer inte ihåg någonting. Så, perfect. Perfect. Då ska vi säga, vi är snart ute ur den här grottan. Men vi hittade en legendarisk, så det ska vi inte klaga över alls. Ice stone. Kan utveckla någon ice. Ha någon till som skulle fyllas av ice. Jag har ju den. Ninetales. Alolan. Tackar. Superlure. Ah. Danke, danke. Bam, bam, bam. Bop, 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 bop. Någon mer? Nej, du kom ut. Åh, vi är ute. Ah, fantastiskt. Vad är det här när det står där? Ja, just, vi gick in där borta. Vad roligt. Hej. Hej, är du också på semester? Nej, jag är på ett äventyr. Jag är för äventyra. Picknicker Irene. Irene. Marowak. Ah. Jag gillar Marowak. Jag har en egen, vad som är bättre? Min är inte ground. Min är, eller... Är det det? Yes, yeah, sap seed. Specialattacken som Eevee gör, den är ju normal, tror jag. Brink! Jep. Går inte ner, men nu kan vi bli seed i alla fall, för det är bra. Bone meringue! Aj, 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 aj! Au! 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 Jep! Tackar, tackar! Det var lite speciellt att ha Eevee på huvudet, jag känner verkligen att jag kan knappt röra mitt huvud, jag är rädd att skramla av. Men det är värt att göra det. Yay! Så ägd! Fantastiskt. Där ja. Åh ja. Gloom. Vem har jag någon? Ja, Charizard. Hör du? Kom ut, Charizard. Ska se, jag har bara Fire Spin. Vi har ingen bra, inte jättebra elattacker, men det blir bra. Yeah! Det är cool. I och för sig, har vi en Flying också? Flying är väl också bra mot... Ja, Wing Attack kan vi göra. Det är bra mot gräs. Har jag för mig. Yep. Mega Drain. Au, det var inte så bra. Så dräger han så mycket den där sackaren. Ah, ja. Too bad. Jag säger farväl. Farväl. Yep, yep. Dilili. Det är så bra att få veta vilken som ska slänga ut. För oftast har man ju hyfsat koll på vilket element den är liksom. Yeah. 37. Upp. Så. I mean, Wigglytuff. Vem har vi så, någon som har några fighting-attacker? Har du fighting? Du har inte, du har ground. Nej, men vi kör med Charizard, det är bra. Pröva Dragon Rage, jag vet inte vad Dragon är mot normal. Det är som defekt. Oops. My bad. Vad lär de sig? Dragon Rage, hör du? Okej, Wing Attack. Yep. Åh, den var inte så stark. I och för sig, den är starkare än mig. Au. Au, på riktigt. Paralyzed. Annoying. Okej, men nu gör vi gör Eevee support istället. Kom igen, Eevee support. Jag tycker egentligen att det borde vara fusk i det här battlet. Liksom. För de andra bara, jaha, du får ta en till Pokémons specialattack. Dragon Rage. Au. Okej, jag kanske tog dumt här mot den attacken då. Eevee, kom igen. Skicka hjälp. Åh, oh, Charizard. You did your best, bro. Boink. Hello. Body slam. I don't like it. Ow. Ow. Vi gör Buzzy Bass, tror jag.
Vi gör en paralyzed. Yeah. Så bra. Au. Au. Inte okej. Det känns så ont. Okej, bouncy bubble. Boy. Yeah. Snyggt. Critical hit till och med. Yes. Så bra. Och skrivit upp ganska mycket också där. Snyggt. Jag har inget på oss, Wigglytuff. Nothing on us, man. Åh, så skönt. Åh, så skönt. Åh, du har ingen nåd. Nu fick jag en prenumeration. Vad tusan. Nu fick jag igång ljudet. Vad härligt. Jep, jep. Så enkelt var det. Hard scale. Oh, yay. Oh, yay. All right. Då tar vi den hit. Ja, vi kör på. Vi gör våran grej. Oh. Okej, nu är vi ute på vattnet igen i alla fall. Det är skönt. Wow, okej. Okay. Wild Gyarados. Oh, hej kompis. What's up, bro? In your... Det var väldigt rakt, tyckte jag, men okej. Okay. Nej, nej. Men varför kastar du snett? Jag kastar rakt. Är det rakt? Oh my god! Alltså... Det var också rakt på det. Det hände ingenting bara. Det vill inte kasta. Det vill aldrig hjälpa mig. Nej. Oh my god. Kan jag använda upp mina. Det där var rakt. På riktigt. Jag tänkte köra som jag. Jag kan inte slå upp mina ultrabas på den här gubben. Absolut inte. Jag springer av om den är röd. Aha. Mm. Jag bryr mig inte. Jag bryr mig inte. Gör din grej. Åh. Åh. Nej. Nej. Upp. Nej. Åh. Wild Gyarados, vad snabb den var. Du bara körde igenom allting. Hej, jag vet dig. Och ja, här fick jag bland vågorna. Så kommer du. Ja. Hallå. Hansol. Hallå Hansol. Slowbro. Du vet det var Slowbro. Du ska minsann få smaka på... någonting intressant. Du ska få smaka på min servicit. Yes. Yes. Åh, så bra. Det direkt sig träffar också. Så den, nej, den var bra. Den var bra. Super effective. Och så blir den, oh, surf. Åh, nej. Den ser så farlig ut. Hejdå! Au. Jag vill använda min vattenattack för den här bara för att heala mig själv, men jag vågar inte. För det känns som att det känns dumt. Känns dumt i och med att den kan nita oss. Okej, okay, vi gör det där igen bara för att bli av med den. Det blir bra. Jag kunde använda lite elektriska i framen. Så kan det gå. Jag gillar det här, det är så cool. Kommer en jättestor växt på upp och äger alla. Tackar, tackar. Och fick man XP, massa XP. Hans, åh nej! Fick tre stycken pokéballar. Tackar, tackar. Tackar, tackar. Perfekt. Okej, okay. Åh, så kommer det ingenstans. Okej, okay, tiny, åh, den är lite tiny. Oh my god. Det här med att kasta, så det var inte så bra kast. Okej, okay, what a shame. Ja, verkligen. Oh my god. Jag hade inte, det går inte. Det går inte, hörni. Nej! Bäh. Nej, Ivy! Förlåt, jag ska bli bättre. Jag ska bli bättre, okej? Okay? Jag ska bli bättre, jag lovar. Jag lovar att bli bättre. Okej? Okay? Kolla nu, Ivy. Är du stolt över det nu? Kolla nu. För kort. Är du stolt över det nu? So get away! Nej! Gyarados, this galen Gyarados. Lapras! Jag trodde det var inte... Jag bytte till min Lapras från Pokémon Go bara för att jag skulle... Ja! För det skulle vara så svårt att hitta det här spelet, trodde jag. Men shit fick jag. Nice! Kom igen första, kom igen första, kom igen första, kom igen första, kom igen första. Ah, jag tror jag ska gå på första. Kom igen första, andra, kom igen på andra. Kom igen på andra, kom igen på andra. Yeah! Yeah, okej, okay, det var lite nice i alla fall. Yep. Kolla vad de levelade upp. Åh, så vackert. Åh, så vackert. Nice, 943 också, så bra. Merrick 43 också. Fantastiskt. Åh, så bra. Vilka chefer.
Jag trodde verkligen jag bara skulle inte kunna hitta sådana. Jag trodde det skulle vara så jätterare, men nu hittar jag dem. Så fantastiskt. Hörrni, vi gör så här. Vi avslutar den här personen här. I nästa avsnitt, då ska jag gå omkring och bärta de här gubbarna. Så ska jag leta upp Azuzi. Hon sprang här någonstans. Det är tusen var de sprang, men det löser vi. Hörrni, tack så mycket för att ni tittade på den här episoden. Hoppas att det var en rolig episod. Ifall ni gillar den, glöm inte bort att lämna en like så att vi vet om att den här serien tycker ni var rolig. Det var kul att titta med och skriva en kommentar kanske. Brukar ni fånga, är det en rare guide oss här? Eller det är Fred lite cool liksom så här, men det är inte så svårt att ta på, kan jag tänka mig. Och jag ser två stycken nu bara komma ut av tre och en lapplas, vilket är helt sjukt. De är ju, först att veta, de är ju jätte rare. Inte guide, jag vet inte om guide ens fanns fritt då. Men, eller sådär, wild, men kanske gjorde. Jag hade bara otur. Hur som helst, tack så mycket för att titta. Nästa gång, det är jag som Danno. Hejdå!